Även Manchester frukost nummer 2, vecka 5 här 2017, börjar väldigt, väldigt bra. Fint väder, soluppgången på väg upp. Taggade ungdomar, för vuxna och tjejer och killar. Fantastic. Fantastic. Men damer och herrar, backen är fin, den är grym. Vi släpper iväg Manchester frukost nummer 2 för året 2017. Är du taggade? Yes! Känn på underlaget nu då, så myser vi på. Fantastiskt, välkomna! Manchester frukost nummer 2. Sundsvall slalombacke. Flickor, få se några härliga stjärnor då. Varsågoda. Och så kommer ni ihåg, det här är Emmy, hon är instruktör. Ja. Prata med henne. Perfekt. Behöver hjälp. Du får gärna kolla. Ja. Vi kollar och filmar också. Lite höga armar kanske? Lite. Ja, lite då. Ja, Emmy, då har du jobb, ser du? Ja. Kör hårt. Yeah. Kör nu Peter, du tar dem upp nu. Uppvärmningen är klar. Nej. Uppvärmningen är klar nu. Kör nu. Peter Salomonsson. Vilket magiskt manchester. Och så har vi några efterslänta här också. Ja, vi kör igång. Micke Burman på Manchester frukost. Första gången. Jodå, vi kan ha lära en helt annat. Lite carvingsväng på det så blir det bra. Ja, som ni ser, det är helt okej idag också. Manchester är vila. Överställd Sundsvall. Åkarna är glada. Tegelback kommer här. Bra åk, Tegelback! Det är mycket bättre. Ja, tackar. Då kör vi igen, så höjer vi upp fram, tryck på med ytterarmen in i svängarna bättre. Annars skitbra. Kör nu, får se. Ja. Ja. Bra Filip. Vad ska jag tänka på? Fortsätt det här med knävinklarna, så håller du upp armarna så att du inte blir för låg med dem. Ja. Knä, ytterarm och knä, kom igen. Snyggt. Åh, vad snyggt. Bra. Jättebra. Ja, vi är välkomna allihopa. Micke Ny här också. Micke Ny, vinka! Härligt. Vart är alla? Det är 22 pers idag, hej. Det är Sundsvalls slalombacke. Det är 4 grader kallt. Det är magiska förutsättningar. Manchester är grymt. Åkarna här på Manchester frukosten är glada. Är trevliga. Mysiga. Och det är helt magiskt här just nu. Det är magic. Magic Mike nästan. Vi ser vin. Vi ser soluppgången. Vi ser glada åkare. Just nu är det svårt att hitta en bättre ställe att vara på. Sundsvall som stad levererat. Extremt roligt. Degerback. Det är inte bra ut. Får jag pendla bättre där? Bra! Bra! Emma Svärd, nätverkar. Emil Salomonsson, har lite utbildning. Nu kommer Philip Rice. Räknar vinklar. Ja, visst.
Micke Ny. Åker bort och får instruktioner. Henrik Björklund. Ja, härligt.